God morgon på er och välkommen till en ny jävla vlogg. Dagen börjar som vanligt klockan 05.50 med Lilleman. Ivy vaknade precis och klockan är nu 06.53. Och vi ska göra ett frukost eller? Gröt och ett kokt ägg. Inte det äter vi nästan varje dag. Vad vill du ha? Macka. Vi har ingen macka just nu älskling. Vi har faktiskt inte det. Men vi ska göra ägg, eller vi ska göra ägg och vi ska göra gröt. Kan du hjälpa till med mamma med det? Kan du hjälpa mamma? Ja, oklart faktiskt. Så, vi sätter igång. Laban, Laban, lilla spöket Laban, lilla spöket Laban. Boom! Är det fint i håret nu? Det är fint. Åh, vad fint! Vad tycker du, Jalen? Fint. Fint? Vill du ha den? Det. Mm. Så! Titta Jalen! Här kommer kung av sound. Här kommer kungen av min älskling. Jag har ingen röst bara. Jag var hos barnmorskan igår. Så jag fick ju höra att jag hade jättelåga järnvärden. Så nu ska jag börja äta de här Cideral eller vad de här heter. De var något dyrare på apoteket, men man ska inte bli förstoppad av dem, vilket jag tycker är väldigt, väldigt skönt. För att de här andra som jag åt med, när jag var gravid med Jalen och Ivy, Niferex. Du bajsar så mycket, så vad menar du? Jättekul. Nej, men då blir man så förstoppad och det är hemskt, alltså det är fruktansvärt. Men nu ska jag testa de här. Ja, mamma ser på. Och hoppas att jag inte blir förstoppad. Så, det var den i. Jag ska bara sätta in några örhängen också. Mamma. Ja, mamma. Lägg tillbaka den i påsen då, älskling. Nu ska jag faktiskt gå ner och podda med ingen mindre än Hanna Happy, vilket ska bli askul. Det är för podden 202. Poddade med Josse också förra veckan, vilket var jättekul. Så vill ni ha lite så här graviduppdateringar och gravidsnack så gå in och lyssna. Hanna Happy väntar ju sitt 4:e barn, så jag tänker att vi ska snacka lite relationer, förväntningar, livet bara, som mamma. Alltså igår var det ingen lätt dag som mamma kan jag säga. Jag höll på och stryka med faktiskt. Alltså ni vet, man bara känner att man har för mycket press och stress från alla håll. Och man bara inser att så här, jag har tagit på mig för mycket grejer liksom. Jag borde inte ha tagit på mig så här mycket grejer. Men det har jag gjort. Så är det mycket jobb, det är mycket med varumärket jag och John ska lansera. Jättemycket jobb kring det. Det är en renovering, det är en flytt. Vi flyttar liksom bara om några enstaka dagar och vi har inte ens börjat packa ner. Alltså ingenting, absolut ingenting. Och det är också en stress att ligga på kvällen och känna att så här, hur fan ska vi komma framåt? Men jag försöker bara lugna mig med och tänka så här att på något sätt kommer vi framåt. På något sätt klarar man ju det här. Liksom, konstigt jävla nog. Men man gör ju det. Så jag försöker typ bara tänka att ja, att det kommer lösa sig. Alltså den här oljan är otrolig. Både för gravidmagen men också bara med att smörja in sig med. Alltså gud, den är otrolig.
Och doftar otroligt. Ni vet så här spa-doft. Kan berätta mer om det kanske lite snart. Och sen en annan grej om man vill prata om otroliga dofter. Alltså den här Kaja-parfymen. Being Muse. Alltså otrolig vill jag faktiskt säga. Tetero. Nu ska vi inte ha Tetero. Vi ska gå till förskolan här nu. Jo. Så nu ska jag klä på mig. Och sen går jag ner till förskolan. Så får pappa lämna er. Så nu är jag äntligen på väg ut. Vi brukar göra så att John lämnar på förskolan och jag hämtar. Men alltså igår som sagt, det var en sån jobbig jävla morgon. För Ivy var så tröttsig. Och nu vet man bara till slut tappar det. Alltså du vet när man har tagit på samma kläder 3 gånger. Hon vägrar, hon skriker. Och till slut bara liksom att man bara så här, jag orkar inte mer. Så jag bara bröt ihop och började liksom gråta. Och så fick jag så dåligt samvete för att jag då liksom skrek på Ivy. Alltså jag fick så dåligt samvete. Men ibland som mamma, alltså man bryter ihop. Alltså man gör verkligen det. Och man orkar liksom inte alltid hålla ihop det. Alltså man gör verkligen inte det. Alltså jag kan säga det att den senaste tiden jag har bara känt mig helt slut med allt liksom. Att jag som sagt som jag sa, jag har tagit på mig för mycket grejer. Och jag känner mig pressad liksom så mycket. Och därför blir jag så lätt stressad och jag har inget tålamod. Och jag tycker ändå att jag alltid varit väldigt stolt över mig själv. Att jag har haft mycket tålamod med barnen. Och aldrig liksom brusat upp eller liksom känt att jag blivit stressad och höjt rösten. Men jag skämdes över mitt eget beteende att jag faktiskt höjde rösten. Så jag sa till Ivy innan hon gick, jag bara, förlåt Ivy att jag höjde rösten. Och så säger hon, det är okej, mamma. Alltså jag fick så dåligt samvete så jag kan inte ens, nej, alltså usch det var hemskt. Men idag hade vi en jättebra morgon. Vi har sjungit jättemycket hela familjen. John vaknade till slut. Och nu ska jag gå in här på kontoret och alltså podda med Hanna. Så trevlig start. Hello. Hello. Nej men. Är färgklick som vanligt. Jag älskar det. Jag skulle säga att det är BB mig som bestämmer. Är det du eller Denise på det här kontoret? Det är i alla fall någon av er, det är inte du. Gud, vad säger du? Jag försöker bestämma. Jag tror att det är vi båda. Ja, för då blir det nästan direkt. Nej, så är det inte. De går ihop direkt där. Det är, ja, i och för sig, det är båda på olika plan. Ja, jag bestämmer nog mer hur det ska se ut kanske Ja, på kontoret. Okej, nu ska vi snacka skit här. Så nu har vi haft en så produktiv dag på kontoret måste jag säga. Mycket produktivt. Alltså jag har hunnit podda 8:30 med Hanna. Hanna är otrolig. Alltså all kärlek till henne. Så jävla gullig tjej. Sen hade vi ett produktionsmöte. Yes. Där var jag hård. Det var... Ja, alltså gud, det var faktiskt lite kul. Men det var ett bra produktivt möte. Sen har jag haft ett till telefonmöte och sen har jag spelat in lite jobb. Och nu är du och jag på väg och ska ha ett möte med eller lunchmöte med en kund. Det är alltid trevligt. Så vi ska faktiskt till Balzac och käka lite. Så det blir trevligt. Sen trodde jag faktiskt direkt efter det här lunchmötet att jag skulle på ett tillväxtultraljud. Vi kan prata om det lite senare. Men de ringde precis och bokade om mig till onsdag. Så nu går vi till Balzac och har ett lunchmöte. Så nu är mötet avklarat. Så trevligt med ett lunchmöte så här på en fredag. Och nu ska jag och Johnny Boy åka upp i lägenheten. De ska ha kommit ganska långt. Alltså sist ni såg så var ju väggar och allt uppe. Men nu har jag liksom allt rivit. Är du taggad? Det var länge sedan. Jag var ju här för några veckor sedan. Jaha, du har sett? Jag har sett. Oh my god, jag är så taggad. Så nu går vi in. Och förhoppningsvis, alltså John, vi måste bara flytta in här i september, oktober. Vi kör. Ja, vi kör. Oj, vad högt upp vi bor. En våning till och en våning till. Nu är vi framme. Näst högst upp bor vi. Okej. Andas. Kom nu. Jag är jättetaggad. Okej. Alltså det är så högt i tak i det här rummet. Det är faktiskt helt sinnessjukt. Alltså... Vad har du gjort, Fille? Det är ingenting. Men gud, här har de stängt nu. Oj. Oh shit. Oh shit. Oj. Måste snacka om den där. Nej. Det låter inte bra. Vad är det nu? Vad säger du? Det låter inte positivt. Inte ens en torktumlare och en tvättmaskin på varandra. Ja men bra, då är jag nöjd. Alltså jag tvättar ju varje dag. Både en ljus och en mörk maskin skulle jag säga. Man kan ha en ljusmör. Okej. Du behöver inte så
en stor maskin behöver jag inte i sig. Men det hade varit nice, alltså lyxigt att få ha 2 tvättmaskiner över varandra. Men om du hade så mycket tvätt, alltså att du har 2 av Nej, samma. men om det inte går att ha 2 tvättmaskiner över varandra, det var bara en lyxtanke. Alltså, men då har jag hellre, om det går då, ha en torktumlare över och en tvätt. För det hade varit lyxigt att slippa hänga så mycket tvätt i lägenheten. Får jag uttrycka en grej? Jag vet att ni båda kommer vara emot mig nu, men jag vill ändå bara uttrycka det. Ni tror inte det blir tajt med en köksö här, eller? Alltså jag kan ju minska. Jag tänker bara att så här, det får ju inte bli så här, vi har ett stort kök, men plötsligt blir det ingen yta kvar. Men vad ska vi göra för köket? Vad ska vi med Okej då, okej. Men det är om köksön ska minska lite. Det här är sista stolen. Där är sista stolen. Baksidan. Mm. Och sen har vi 70-80 till köksön. Och här är det köksön. Ja, sen är det... Det är perfekt. Tja, vad händer? Du sitter och pratar om stolen där. 1,80. Du är 1 meter 10, 1 meter 10. Hur lång är köksön? 1,80. Och vi behöver ha så stort. Alltså om du ska förvara den Ja, jag fattar. Fille, kan du berätta vad är det vi har tänkt här? Så vi kurvar här. Ja. Så vi rundar... Runda kanterna lite. Så kör vi spotta på den här väggen. Spotta där. Spotta, alltså vägglampor. Vägglampor, lampetter. Pratar du om gardinerna? Alltså jag tror att gardiner kommer gå på den väggen, på den väggen. Så jag tror det blir jättefint med vägglampor på den väggen och den. Men de ramar ju in sittbänken och bakbordet. Ja, men det kommer ju gardinerna också göra. Ja. Men får jag bara fråga, Fille, här då? Vi ska här inte... är det space. Ja. Köket börjar ju... Ja, jag Så fattar. här kan du... Jag fattar. Men vi ska inte ha några vägglampor här. Dra någon el hit. 2 stycken. Ja, exakt. Men det är inte dragit el hit, va? Nej, de har vi. Okej. Ja, de är på lunch. Alltså, det enda jag tänker på ofta när jag liksom går in här, det är så här, vart har vi julgranen? För det är liksom, jag är ju en jultjej. Och då tänker jag att julgranen kommer få vara i det här hörnet. Ja. Så därför behöver vi el så vi kan ha julbelysningen i granen. Det finns ju el där. Aha. Det ser jag el på alla. Ja, för här kommer vi att ha hörnsoffan. Ja. Alltså Och i där kan du ju alltid, hörnet. du kan alltid möblera. Men granen, vi kör granen i det hörnet. Det blir jättebra. Det är bara köket. Vad sa du? Du kan bo här, du bara köket. Vi har inget badrum. Ja, det också. Men varje gång jag kommer där. Yes, is your bedroom? Det är stängt idag. Nu har ni stängt igen vårt sovrum. Tänk dig, John älskling, vad fint det blir med en sänggavel här. Vi stängt det nu. Vi ska ju stänga där. Det är där. Vad menar du nu? Jaha, det blev det till slut. Men vadå, vi har ju sagt det hela tiden. Jag missade allt. Sänggaveln ska ju vara här, annars har vi ingen plats att ha sängen. Så vi dit. Jo, men jag trodde vi flyttade väggarna. Nej, vi vet det. Ja, vi skiter. Du är inte Men jag kollar. uppdaterad. Men kolla, jag uppdaterar, Fille har sagt det för länge sedan. Jag Jag tänkte, då vaknar vi upp här. Kolla, då vaknar vi upp här. Jättetrevligt, man ser träden, hustoppar, skorstenar. Allt det där. En vägg. Alltså nu håller jag på att prata med 2 män. Är det jag som är konstig eller är det de som är konstig? Nej men lyssna nu. Gardiner sätter man väl för att runda in fönstret eller rama in ett fönster? Ja, då kan du ju inte ha. Jo men då har man ju gardinen längs med fönstret. Fille bara, här borta kan gardinen vara. Varför skulle jag ha gardin på den här väggen? Det blir jättemärkligt. Du kommer ju stänga för när du sover. Du har ju lampetterna. Nu är du jättemärklig. Man har ju en gardin som går både på, alltså jag har nog sagt att gardinen är här och kanske slutar här liksom. Man rundar väl in kanten och fönstret, man ramar ju in det. Ja, men om de är tända så har ni väl, då är det ju mörkt här inne. Ja. Då har ni väl ramat in det. Men jag tänkte att vägglamporna ska sitta här vid sängen. Det är ju också. Det här är ju för den. Vi kan ta bort dem, de finns ju där. Det här kommer ju loungedelen också. Alltså är det de som har rätt eller är det jag som är jättekonstig här? Jag vet inte. Men det känns som att gardinerna sitter väl närmast ett fönster, eller? Man har ju inte en väggpaus emellan och sen gardin. Jaha, och där är alltså tänkta badrummet. Det är lugnt. Men att det blir De har byggt lite för långt. dusch. Vart skulle duschen vara, Fille?
Här ska jag stå upp. Eller börja. Ja, och dusch Så då? hela duschen är... Ja, det här är duschen här inne. Ja, jag fattar. Jag förstår. Och toaletten. Det är här vi håller på. Den kommer stå här. Och så är handfatet där inne. Som är provisoriskt toalett. Det här gör sån skillnad Jaha. för det här rummet, John, att vi öppnade upp här. Ja. Mellan kök och vardagsrum. Det är trevligt. Oj. Så här blir då ett litet sovrum som går liksom, om ni ser den här. Det blir väldigt litet sovrum. Och det här då blir ett badrum. Alltså vår tanke egentligen var att göra ett annat typ av badrum, men vi fick inte riva, eller vi fick inte öppna upp i den här väggen, för det är en bärande vägg och det går rökkanaler där. Så vi valde nu att inte öppna upp där, så får det bli liksom ett L-format badrum. Jag tror att det kan bli bra ändå faktiskt. Men det blev lite synd just att vi inte kunde göra det vi kanske hade tänkt. Men det här blir ändå bra. Och här borta är ju till barnrum då. Så här är vår balkong här utanför. Och som sagt, här är ett rum då. Ett litet sovrum. Det kommer ju vara ganska litet det här rummet. Men här har vi dock ett till rum då. Som är så, alltså det här känns så bra. Jag är så jävla taggad. Alltså jag är så jävla taggad på att flytta in här nu. Och jag har liksom, alltså jag har sån ångest över att vi som sagt flyttar ut snart. Ett av vi inte har börjat såklart. Men jag har också sån sentimental ångest att säga hej då till vår lägenhet. För jag har ju älskat den lägenheten. Och också, alltså kom ihåg att så här, jag köpte den lägenheten när jag var singel. När mitt liv var helt annorlunda. Det var liksom här hela min livsresa med min familj startade. Jag träffade John, jag fick mina 2 första barn. Allt. Så det känns faktiskt jättejobbigt att flytta därifrån. Jag tycker det känns sentimentalt skitjobbigt faktiskt. Men, och det var också i morse så sa Ivy, hon bara, mamma, vem ska ta mitt rum när jag flyttar härifrån? Och då fick jag sån ångest, för jag kände det, jag bara, nej, alltså hur kan jag riva upp mina barn härifrån? Men det kommer bli bra. Det kommer bara vara lite rörigt nu några månader, men det kommer bli bra. Så nu mötte jag upp Bea här och imorgon är det ju Ivys kalas, så vi har så jävla mycket att fixa. Det är inte dels liksom det riktiga jobbet, utan det är också Ivys kalas. Ja, just det. Ja, just det. Så vi har varit och hämtat tårtor. Det blev en Pippi-tårta och en unicorn-tårta. Alltså, de var faktiskt så gulliga. De var jättefina. Vilken tyckte du var finast, Pippi-tårtan eller unicorn-tårtan? Och jag tror ju Ivy kommer du... gilla Pippi. Ja. Jag tycker ändå unicorn. Är det så? Ja. Jag hade Alltså, nästan jag var så önskat fin. att unicornen var liksom rosa horn. Ja, det var gulligt va? Ja. Mm. Nej, den var Men den var jättefina. Alltså jag kör ju alltid samma tjej. Du vet att jag har använt samma tårttjej sen alltså vi har Ian hämtat. fyllde 5. Oh. Sen Ians 5-årskalas typ. Ja. Ja. Men det är inte så många som gör såna fina alltså, Nej. tårtor med... Jag kan lägga in hennes Instagram här om ni vill hitta en bra Vad tårttjej. heter det? Vad är det för typ? Det är ju typ av tårtor. Alltså... En sån här designtårta. Och fin! Hon är bara så jävla gullig och jättesöt riktigt duktig. Alltså också att tårtorna är goda. Det är inte bara att det är fina tårtor, utan de är också väldigt goda. Så nu kommer hon bli väldigt glad för dem. Men nu tänkte vi att vi åker till ballongverkstan. Jag tänker att vi ska köpa en 3 och en unicorn. Då kommer Ivy bli jättenöjd. Sen är jag lite inne på att vi ska köpa ballonger som vi lägger i varje barns godispåse. Nu vet vi inte hur många ballonger vi behöver till de där stolarna då. Nej. Men vet du vad? Vi kan ju köpa några stycken. Ja, Och sen kan ändå ju bara annars ställa ut trivas dem på andra ja. sätt liksom. För vi kommer duka upp det väldigt gulligt med så små bord och stolar. Och där på varje stol kommer det vara en ballong typ hängande. Och en liten nalle. Och en liten nalle. Alltså det är så gulligt. jävla gussigt. Så det tänker jag att vi gör nu. Och sen är det faktiskt dags att hämta barnen. Och sen är det dags att ha grillning. För det är fredag idag. Vi har bestämt att ha grillning med våra bästa grannar. John och Johan och Astrid och Miriam. Så att 2 familjer ska samlas för att ha lite grillning och mys. Och jag tror Humlan också kommer. Gud vad mysigt. Så vi ska grilla hamburgare. Så det blir väldigt, väldigt trevligt. Så vi hinner med det här innan vi hämtar barnen på förskolan. Vi kommer inte kunna stå där, då blir vi påkörda. Jag ska ställa precis framför det. Men där är det fullt. Om du lugnar dig en sekund så kommer vi hamna helt rätt. Jag är lite rädd att vi inte gör det. Nej men seriöst, alltså det är så. Nej men ser du trafiken? Men vad fan är det som har hänt här idag i trafiken? Nej men det undrar jag också. Alltså vet att jag har suttit i bilen i kanske 3-4 timmar. Nej men va? Ja. Men det här känns inte alls bra Nej. faktiskt. Oj, jag tror att vi kommer. Det står dock att man inte får parkera här, Bea. Nej men det gör man alltid. Och Ja. sätter man på vanlig Och jävlar, jag gillar det här, Bea. Wow, sexigt. När du vågar stå emot polisen på det här sättet. Wow. Gud.
standing out, standing on fucking business, Bea. Okay. Du hade ju aldrig kunnat dejta någon med en ful bil. Vi är ju besatta av bilar, men det hade du inte. Jag hade ju aldrig brytt mig. Jag hade om aldrig kunnat dejta en kille som inte kan köra en bil. Det är värre. Så om det är en ful bil hade du inte brytt dig? Nej, jag har kört jättemycket fast fula Bea, bilar. du är ändå den som är såhär, oj snygg bil. Ja, men det behöver inte vara en snygg bil. Men jag tycker bara... Men speciellt kunna ratta en bil, vad som helst. Vet du vad som skulle vara en ick för mig? Det är om en kille inte kan köra med växellåda. Men det är ju det jag menar. Jag var på en dejt en gång. Och han kunde inte köra den här bilen. Nej, men det blev ingen andra dejt. Och det var bara PGA. Ja, det förstår jag 100%. Fruktansvärt var det faktiskt. Fruktansvärt. Panik. Fy fan vad jag fick äckligt. liksom sitta och hålla i mig. Fy Kolla ut. fan. Tänka på någonting annat. Liksom. Inte ja men säga, tänk då de som bara har körkort för så här, automat. Det tycker jag är lite omanligt. Och typ så åka hyra en bil och man ska flytta. Och sen bara, nej men, du får köra. Nej. Men det går inte. Nej. Ja herregud. Nu hoppas jag att vi kommer fram här snart så att vi faktiskt kan komma ner och köpa de här jävla ballongerna. Häng med! Häng med. Det här är Klaras favoritbutik. Ja, jag älskar. Alltså vet du varför? Det är det här. Det är för jag själv är ett barn. Ja. Alltså jag älskar allt som är... Vad sa Du kan ju du? inte tro att du är 35, 36. 35. 35. Vad sa du? Jag är ett stort barn. Ett stort barn. Ja, jag gillar barnmat. Alltså allt som är barn. är ju inte 35. Hur Alltså, vuxen är jag då? Alltså, hade kunnat vara liksom en På sin höjd. omogen 23-åring. Omogen. Det är väl, könsmogen är jag där. Ja, det är. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi ha tallrikar. Det behöver inte stå student på dem. Det känns ju lite väl. Vänta lite, jag köpte jättefina. Gud, kolla Bea, snacksboxar. Oj, det här är ju lite fint. Alltså, vad ska jag ha i dem? Just det. Men Bea, vad har man den här då? Det här är jättekul. Vad har man till de här? Ja, det här är så att hänga upp. Men de här är ju lite roliga, eller? De här muggarna. Här. Ja. De här muggarna tror jag hon kommer älska. Alltså, hon kommer älska de här tror jag. Allt med unicorn älskar Ivy. De här tallrikarna var ju fina, Bea. Typ de här. Va? Eller så kör man liksom lite mera stilrent. Ja, du vill ha stilrent. Nej men det. Men nu kommer vi tillbaka till våran barnsliga personlighet. Det är ju ett barn. Gud vad gulligt. Såna där påsar då, Bea. Man kan fylla med lite godsaker. Så att Just det. Okej, så den ballongen, de påsarna. Ballonger till godispåsar, sugrör, muggar, tallrikar och mer muggar. Alltså, vi kommer aldrig härifrån. Nej, jag har varit här. Hur länge har jag varit här nu? Kanske 40? Sluta, Bea. Jag skulle Alltså- bara hit snabbt. Ja, men det tar aldrig slut. Det finns ju så mycket. För att jag också är här med barn. Va? Barn. För att jag är barn. Ja. Det är det du menar igen. Ja, men precis. Men det är faktiskt väldigt... Det är väldigt, väldigt väldigt kul. kul. Det är som ett underland här. Men det är det jag menar. Alltså, det är nu jag lever ut hela min värld. Ja. Men gud, jag dör. Det här verkar ju inte gå in, Bea. 3 ballonger ska vi köpa. 3 ballonger. Det blev, hur många blev det? Vi är uppe på 15 ballonger. De kunde sälja på det hela butiken. Det var varit så, jag köper. Man bara... Alltså jag var ju ganska duktig själv på att vilja köpa också. Det var inte bara att de fick inte lägga. svår kund. Det var lätt mer försäljning där på dig. De bara ett hjärta till, jag bara ja! Bea, det där tycker jag känns lite läskigt nu. Du ser. Nej men lugn nu, Bea, nu... Ja, det var tur. Då har vi egentligen bara kvar såpbubblor och klistermärken. Då åker vi till leksaksbutiken nu då. Ja, vi åker på en gång för snart börjar festen med John och Johan, det kan jag säga också. Nu jävlar, nu fucking åker vi, det kan jag säga. Så sista stoppet tänker jag, vi ska köpa såpbubblor. För jag tänkte att man kunde ha så här såpbubblor i varje liksom godispåse. Och sen klistermärken och sen en sån här russintablettask och sen en pimpimass. Så får man väl välja om man inte äter godis då. Nu ska vi se vad de har här. Så, nu har vi även inhandlat det här och nu går vi hem och nu börjar fredagspartyt kan jag säga med hamburgare och fest på innergården. Humlan, du har fullt upp där. Nej, men det är Ja men precis, Alla alla bara barnen ditt är barn här. utan du har de här barnen här också, absolut.
Och du då? Allt eller inget. Puss. Beroende på bebis. Alltså nu är det fest på riktigt hörni. Nu jävlar är det fest. Nu är partyt igång. 385. Äntligen. Som jag har längtat. Jag med. Vad gör du Jalen? Hej! Ja. Oj, inte så... Mwah. Så nu sover båda barnen och alltså jag tror typ att allt är fixat inför kalaset imorgon. Ballongerna är ju fixade som ni vet. Godispåsarna tänker jag att det ska ligga en såpbubbla, alltså en sån här såpburk liksom till varje barn. Och sen så en sheet med klistermärken. Och sen en russintablettask, en pim-pim-ask. Och sen kan man ha någon godis mer eller blir det för mycket godis? Jag vet inte, det ska vara nötter. Gud, jag tycker sånt där är jättesvårt. Ivy har ju precis börjat få äta lördagsgodis liksom. Och det är ju faktiskt lördag imorgon när kalaset är. Och Ivy brukar ju få ta 3 godisar. Så att det blir ju liksom, kanske egentligen räcker med tablettasken då. Vi får se helt enkelt. Men jag skulle berätta till er om att jag blev kallad på ett tillväxtultraljud. Och jag blev lite orolig faktiskt för att dels så var mitt järnvärde ganska lågt. Så att jag blev tillsagd att äta mer järn. Det gör mig alltid stressad om man typ så här har råkat göra något fel eller någonting. Det gör mig alltid nervös. Och sen så tyckte de att så här, magen hastigt hade liksom börjat växa jättesnabbt. Så nu ska jag in på ett tillväxtultraljud nästa vecka. Så jag tänker att ni får hänga med i vloggen på det. Men ja, det får vi veta mer om då. Jag vet inte så mycket mer än det här faktiskt. Men jag tänkte faktiskt avsluta nu och börja förbereda lite inför kalaset imorgon. Men tack för att ni har kikat och glöm inte att jag älskar er och vi hörs snart igen. Hej då!